Jag heter Marcus Nygren och jobbar på Edvira som är ett samhällsförbättrande företag för programmering för lärare. Och vi finns för att alla kommuner ska kunna uppfylla nya läromålen i programmering på ett sätt som stärker tjejer och minoriteters teknikintresse. Det vi gör är att vi kollar på forskningen och sen testar vi de metoderna i en lärande miljö för att se, gör det här skillnad för tjejers teknikintresse och för killars teknikintresse. Det handlar framförallt om att ta tillvara på den forskning som finns nu. För att av sig självt, om du bara går in i programmering och gör ett klassrum, så är det ofta så att killarna premieras i teknikundervisningen eller programmering för att man har en föreställning om vem som är en programmerare. Andelen kvinnor inom datarelaterade yrken har sjunkit sedan 80-talet. Och det är jätteviktigt för lärare att känna till när de kliver in i klassrummet. Så att man tänker på att jämställdheten inom just programmering blir faktiskt inte bättre. Utan det är någonting som behöver adresseras i klassrummet. Att programmering är för tjejer, till exempel. Och då, den här forskningsrapporten, Cracking the Gender Code, lyfter upp de faktorer som gör störst skillnad för tjejers teknikintresse. Mellanstadiet och lågstadiet. Så det som gör störst skillnad är att kommunicera, att programmering är minst lika mycket för tjejer som för killar. Att få erfarenhet av programmering. Att ha en inspirerande lärare. Att programmering blir någonting som är coolt. Sen på högstadiet gymnasiet så har vi de faktorer som påverkar negativt istället. Och de behöver man ju försöka motverka. Och då är det, vad händer om du har haft jättebra programmeringsundervisning upp till under grundskolan, men sen kommer till gymnasiet, möjligen till högstadiet, och inga vänner längre tycker att läser programmering, eller att det inte är roligt, eller att det inte ens lärs ut. Så där handlar det ju om att göra just det. Att se till att det finns vänner som läser programmering, att det är roligt och att det lärs ut. Rapporten kommer från USA. Och metodiken har vi testat att applicera på till exempel sommarläger för att se att lärdomarna fungerar. Och vårt resultat var att både hos tjejer och killar så hade vårt sommarläger då över 9 av 10 betyg. Och när vi mätte teknikintresse före och efter så hade det ökat särskilt hos tjejerna. Vad skolan kan göra är att kolla på Cracking the Gender Code. Se vilka faktorer som gör störst skillnad. Så är man högstadielärare, kollar man på high school. Är man mellanstadielärare så kollar man på junior high school. Är man på universitetet så kollar man på college. Och sen designa sin undervisning utifrån det.